Hans Abrahamsson, du har ju varit vår huvudtalare här idag på Flyktingars språkvänskonferens. Och då talade du mycket om hur kan vi skapa det goda samhället med plats för alla, lika som olika, i en stad som är socialt hållbar nu och på sikt, eller hur? Så var det. Och jag försökte ta förtroendet och berätta om att vi befinner oss i en värld i snabb förändring. Ja, och i denna värld i snabb förändring så sa du också, tog du upp begreppet Kairo. Och vad jag förstår, om jag inte minns fel, så betyder det att vi nu har möjligheten att ta tillfället i akt. Eller vad menade du med det egentligen? Kairo är en förkortning på ett projekt som jag har varit ansvarig för inom ramarna för Mr. Urban Futures, för att producera kunskap om och arbetssätt i rättvisa och socialt hållbara städer. Men Kairos, med S på slutet, alltså är ett grekiskt tidsbegrepp. Till skillnad från Krono, som handlar om den linjära tid som delar in dygnets timmar och sekunder, så beskriver Kairos ibland att det uppstår glänter i landskapet, att tillfället är nu för att säga det sanna och rätta. Och därför så är den här förkortningen om projektet Kunskap om och arbetssätt i rättvisa och socialt hållbara städer i sig genialisk. För den visar just att nu har vi alla ett intresse av att skapa en jämlikare och socialt hållbar miljö att leva i. För oss själva och för våra framtida generationer. Och det var det som jag tänkte att jag skulle bidra med till den här konferensen och berätta om. Och det har du ju verkligen gjort också. Och det här uttrycket att det kan uppstå glänter i tiden är ju nästan till poetiskt. Men det har också verkligen med verkligheten att göra idag. För vi står inför stora utmaningar. På Integrationscentrum så arbetar vi ju med nyanlända flyktingar. Och det är mycket av det som konferensen har handlat om idag. Den sociala integrationen. Du har talat om social integration, men också den systematiska integrationen. Om man då tänker på Kairos, glänter i tiden och möjlighet att skapa nytt. Vi måste skapa ny kunskap. Det var jag tog till mig utav ditt fantastiska föredrag idag. Men du sa också att du uppmanade oss tjänstemän och också politiker att faktiskt för att tänka nytt och skapa ny kunskap, gå utanför boxen och tänja på regelverket. Kan du förklara vad du menar med det? Ja, vi har ju byggt upp ett fullständigt enastående välfärdssamhälle med hjälp av social ingenjörskonst. Nu när vi lever i en värld i förändring och vi möts av nya komplexa samhällsproblem, så fungerar inte längre den sociala ingenjörskonsten. Utan då kan bara problemen formuleras och åtgärdas av någon som blir berörda. Vi kan alltså inte fortsätta dessvärre med att skapa ett samhälle för människor, utan vi måste skapa ett samhälle med människor. För de här komplexa samhällsfrågorna som samhällsomdaningen ställer oss inför skapar en helt ny situation, och de är lokalt väldigt unika och dessutom i ständig förändring. Och det gör att vi kan inte längre förlita oss på de nationella handlingsplaner som vi har vant oss vid i den sociala ingenjörskonstens namn för att hantera problem. Utan vi måste på lokal nivå agera. Och då är det sen så idag att vi kommer nog aldrig få några mer nationella handlingsplaner. Utan vi måste ta initiativen på den lokala nivån utifrån de förhållandena som råder där. Och det är smärtsamt för oss som är vana vid att vänta på direktiv uppifrån ifrån myndigheter. Men vi får sitta och vänta allt längre. Och därför så uppmanar jag våra olika tjänstemän, som liksom jag i min generation har blivit uppfostrad i den sociala ingenjörskonstens namn, att vara lite olydiga, att våga tillsammans med medborgarna själva pröva nya lösningar och inte instinktmässigt förlita oss på samma typ av lösningar som vi tidigare har använt oss av och som kanske också faktiskt har skapat problemen. Så nu gäller det just att våga tänka annorlunda. Det gäller just att våga pröva och att ta lite mod. Kan du, som reser så väldigt mycket runt i världen, men nu också väldigt mycket runt i Sverige och träffar väldigt mycket olika kommuner, är det något exempel från någon annanstans än i Göteborg som du skulle vilja dela med dig av? Alltså ett exempel på faktiskt där tjänstemän har vågat tänka och pröva nytt tillsammans med andra än sig själva, så att säga, tillsammans med medborgare. Det finns någonting som håller på att växa fram i Sverige som jag tycker är ganska så spännande. Det är hur tjänstemän och politiker i ett antal olika kommuner börjar att förstå att nödvändiga sociala insatser som ett led i strävan efter den sociala hållbarheten kanske vi inte längre ska se som en kostnad, utan vi måste se dem som en framtida investering.
Och det är det lite grann så att kommunallagen föreskriver kommuner att bokföra sociala insatser som kostnader i driftbudgeten, och då måste de gå i balans varje år, och det innebär att man kan inte arbeta förebyggande, för man måste få tillbaka pengar inom verksamhetsåret. Och då ser jag runt om i landet en hel del olydiga tjänstemän och olydiga politiker som genomför vad vi kallar för sociala investeringsfonder på lokal nivå och bokför sociala insatser på kapitalbudgeten istället, där man får en längre avskrivningstid och på det sättet kan minska kostnaderna och skjuta upp längden och därmed också börja arbeta mer förebyggande. Och det är ett exempel, och det är kanske 20-30-tal, kanske mer 40 kommuner i Sverige som har börjat arbeta med sociala investeringsfonder i de här perspektiven, och det tycker jag är ett väldigt spännande exempel. Tror du att Göteborg kommer att göra det också? Göteborg har fattat ett beslut men kallar det för en utvecklingsfond, och jag tycker att det är ett väldigt bra initiativ. Jag är då bara orolig för att den här utvecklingsfonden används för att täta igen hål som uppstår i budgeten och kanske inte till den typen av sociala insatser som är förebyggande och främjande. Men jag tror att politikerna och tjänstemännen i Göteborg som hanterar den här utvecklingsfonden har koll på detta. Så jag har stora förhoppningar att även Göteborg ska gå in i det här. Och just nu är jag speciellt glad, för nu har Stockholms stad, om vi anslår kanske 25-30 miljoner i Göteborg till en utvecklingsfond, så har Stockholms stad har alltså bestämt sig för och fattat beslut om att anslå 300 miljoner till en social investeringsfond. Så tanken om sociala insatser som långsiktiga investeringar, de börjar sprida sig trots ekonomisk krav på snabb avkastning. För det här med flyktingar, språkvän, som konferensen idag faktiskt har handlat om, det är väl ett exempel på sociala insatser där man kan se hur de efter 14 år fortfarande lever, och det är fler än någonsin som anmäler sig. Och över, nu minns jag inte siffran, men det var väl över 6000 som hade blivit matchade på den här tiden. Och vi har hört flera som själva är med, flyktingar, språkvän, berätta om vad det har betytt för dem. Vad tar du med dig ifrån den här dagen just om en insats som flyktingar? Alltså jag tror att det som den här dagen har haft som tema och som för oss freds- och utvecklingsforskare är så extremt viktigt, det är möten. Det är just mötena och bara göra saker tillsammans som skapar också de attitydförändringar och som öppnar våra sinnen, så att vi som svenskar bättre förstår att människor som kommer hit efter orörda ombäranden, ibland har man gått till fots uppifrån Medelhavet, sitter på enorma resurser. Och kanske är det så att vi gemensamt skulle kunna använda resurser för vår allas förbättrade livskvalitet och inte bara se människor som kommer hit som tärande offer. Och det tycker jag att den här konferensens ton då, att påvisa vikten av möten, att vara tillsammans och göra saker tillsammans, ligger väldigt väl i linje med den forskningen som vi har fått fram inom freds- och utvecklingsforskningen. Då får jag tacka så mycket. Tack för att du fick komma hit och delta i konferensen. Tack.